Tøyendaleieren og i kringkvarsen hatter av oppsøk, og han enda av forsøgene av førersk og bløvene, og i middeble og i strøyene mellom Starsfolk, Stjåra og Støyre. Velkommen til, Jan Brem Hvitfeldt. Takk for det. Hvordan kjennes det at journalister lukker plutselig søvann? Skal vi si at det har stått, så det noe låst. Journalister setter verden til å skrive forsøg, ikke enda av dem, så... Jeg pleier å si velkommen på fasiten, men hvordan det vært til at det var forsøgene av førersk og bløvene? Jeg vet ikke. Det som sagt, det stottligere å skrive forsøg enn at standa av dem selv. Det det. Totalt er kanskje skjøttet myndene at du selv her. Ja, jo, du ikke akkurat snakket det jeg også om, men det at journalisten selv blir søvann. Det ikke... Det ikke alt. Journalisten skal heldig være at han som har beilegnene tiltaket av søvann som han skriver om. Du har som journalister finnes nok ved kritisk journalistikk, og hva damer det? Det utrolig spennende, og det sådana lökter som gör det hela värsta, så man släpper att röna sig vid tog. Blir det till att vara en kritiska journalister i förrjön? Ja, det blir det till. Det blir väl till att vara kritiska journalister i förrjön. Vi lever i en liten samhälle, och folk känner med en annan och möter varandra. Men här till just då handverk, just arbete ordentligt, så blir det själva till. Några andra är så omstående att släppa att göra det. Att släppa att göra handverk ordentligt. Det är också dumt. Här också till döms om det att du får arbete som står till att göra tingene ordentligt och just då tingene ordentligt, just då journalistiken ordentligt, så kan du saktans vara kritisk och ösning hitcha personer som du gör kritisk journalistik om in i en i attan. Är det kört att renna sig fastan på kältnar tottna och kanske onkel blir förnärmare och tömmer sig att ta telefonen att du ringer och så? Att det är, hvis du gör folk en fair behandling och just tingene ordentligt, så halt inte folk blir förnärmare så. Det är inte som har reagerat ganska negativt hvis det är utsatt för kritiken. Jo, akkurat i lötene, vi är rätt människor, vi blir höjda i lötene och så säger man ganska akkurat och så får man göra. Är det ofta för en helt till att journalister blir skåten, som man säger? Ja, det är alltid faktiskt. Att det är lite samfälla. Folk känner kan annan och så just attor och så samman en gång. Och det kan bara vara näka så att en journalist är just den så om ett landa och så och istället för att läsa eller lusta efter du som journalister höra fortälja och det så får man att oss om vad journalisten gör ju en år samband ta för så snackar du så igen, ja. Och det är ju snälla lite syndra journalisten alltså. Hur tror du vi till trusten när man kanske väl lagt runt i mis? Nej, men det är ju ett arbete som allt annat och det är att man ger man man gör tingene ordentligt så är det en pastor out i att möta kritik. Det som man sjön inte kan alltså ha där ringa eller som är så jag ska ta samma vägna ha där ringast vi det hvis man inte har gjort tingene ordentligt. Och jag har sett ankran som man har gjort sån stick om och en chela stov och rätt. Det är men det att vi konfronterar vi som journalistik det generar mig. Hur så sarst stöven av vi kritiska journalistik i förrjön? Är det nog out kanske? Nej, det är neck för lite. Det är neck för lite. Och det är alltid ett avverkartecken som man nöjst att ta i allvara. Och i alla milen så och men där fjällmillar utan kritiska journalistik till en realment och här också i berg kring kvart och privata milan. Kan helt du orsaken till att det inte är någon mycket av kritiska journalistik i förrjön? Det är så nekt, det är med andra räfästingar, det är stående att de pratar med och kanske är man fortsätter spärtor och kring kvart någon är man nöjs när man ska resurser och ska räcka en öla bra vift av till på och det är pastvis en räfästing och pastvis att man får ordentliga omstora arbete på jontor. Och så är det sjön det är en personal tilltag men här vill det så säga att det är då nekvtonade starfolk i öllum fjörska fjölmen. Så det är inte akkurat här ta börjar aldrig till att i så mått alltid vi det är inte så vi det är inte så illa för men det är näka vi arbetsomstover och näka vi räfästningar gör. Kan helt då trutningen av kritiska journalistik är och en så kanske så lite samfällig som förrjön. Trutningen jag hade nästan inte man kan mata och så stor trutning det här är att just kritiska journalistik och i en samfällig. Och ta vers alltså kritiska journalistik om all samhällsskiften. För han som tar outjourney i samhället och inte motspel, det är inte spårna till vi näka som helst. Ja men så färra vi bara
så säger han lallan det götten och så var det inte kvar ända. Det är nejot all nejot att man häver kritiska fjällmillar som tåra sätta rätt spårningar till rätta toja. Till hade till dömes Rosa Samuelsen som gäst här för kväll som är i anglätt och det i andra månader. Kritiska journalister hej kanske vara bättre på sin plats visst han kritiken och han vitcheren av hennar disposition inte för fram i januari månad men för fram i december månad har vi fortsatt lov en väl vitcher och inte nu tar vi börja så tjäla ja. Till östen när kan vi kristna journalistiska göra att du räfastor affära in efter sina även någon men är i tillgång då. Alternativ är för att du refererar kvart är samtyckt och kvart är just och i bästa för fast lust avlängan. Och när du akkurat mal i Rosa Samuelsen men kvar årsöken till att journalisterna finns nu varna ska det som har hänt och inte Aron kanske i december månad eller november. Det kommer att flyga årsöken till det är allt från kanske manglande resurser till manglande EU-blick till manglande räfästning av kvart är viktigt att lägga sån arbetsorsko till tojerna. Hvis vi ska ta oss ut från kringvarpen så halde jag till dömes att akkurat fortsätta av vilket häst för var längt från no-go. Sean det röjnar vid ett förmån men det kunde vi göra näck bättre och det hade samma hade galdan för privata medlemmar. Man kunde sätta näck mer in och i tillgången till fortsätta häst för dömes. Och så snart där vi så näck målna att man fer inte in och räfäster och säger att det är viktigt och att det tutning är fjällmiljoner gerstinchning. Nu är det 2 läger för att du räkast arbetssäsong. Ja, det är gå spårningar. Och här borde jag socialt, här borde jag bara flonk med självan sagt att det var inte gott nog. Och det är inte gott nog. Och tamma här må hade jag att vi som fjällmiljoner må bara ta äkna barm och se att det är nejut att vi gör att det bättre och att vi skapar och omstör till att göra det bättre. Nu då vi rättligt anglätt någon i starven som tog in det lejare, men är en journalist och sig själv en goer lejare helt då? Jag känner flera journalister som inte skulle huxa sig av lejare i röver. Och ett kriterium är att du ska tog det, att du ska vilja det. Och du ska vara trofast och mot en journalist och ha det vitt där. Och här till skaffa där arbetsomstøver. Så läsnar att du först tog in journalistik vidare ut till redaktionerna som du raper nu som är lojal. Så jag vill säga att här man William och här man David Hilda och för arbetsomstøver så har alltid att till några journalister som kommer gå lojal. Ja. Positivt tilltrivet som lejare i kringvarsnån. Du fick inte sjukroliga några tog att arena där. Jag var i 15 månader tundalajare och jag fick det. Var säkert när Atlantar skriver som jag var så näck upp i väg det så senaste tuna men man tror ju visst väl ut och jag har gott starv här nere rast 2 och är för sagt att starv upp kring varpen och det är sjukt vis jag vill det ha det starv så jag måste säga att det var en strävan tog det var näck var avbjörningar men till rösten är också sannolikt spännande här. Nu då kanske inte för skällan upp i utvarsnån eller sjönvarpen så ändå blev tunda lejare och sagt att du inte tandpasten. GVT att fast du tar journalistiska och i blå i ögonen för fast du tar under huvudet ögonen för så är det här alltid. Det är alltid att de flesta som har finns bara ett lutsint av fjällmilare kunde nicka hjärtande till att du fast du blå och du släpps på skjort i åter så är journalister kanske farliga ut och era vänner men du släpps ju lära ut åter så är det här ett östen men det hinner är det är spännande att släppa en forma några redaktioner yes för en utvarsredaktion en nationalredaktion fram emot några ting som är hade viktigt att journalistiken som har hit så är det komma så vi men alltså ska en kritisk journalist ta sig av vaktarschema och jottan och kursen Jag hade inte att det är smån och fotland hvis jag säger här att det är nog ungen som söker och där för jag släpper göra vaktarplaner. Det tycker vi inte. Det var så ordentligt att han lockade det till alltså. Det tycker vi inte det näkar som söker och det var helt det som jag sagt det på. Det är en parstrand och det är ett ampo och i Geransteno. Men man ska nog kanske efter man struknar i vaktarschemat. Ja. Nu tar vi det syns med att Atlantar skriver som nog behöver prata om och hur känns det att du fick börja om att det var Atlantar säger att det är urstarven och som tog in det lärare? Ja, jag vet inte. Jag kunde kanske samarbeta vi ser tag och skrikte mikrofonerna för att här bort nu.
Då är säkert ganska missförda fast jag lite center och så är det ganska bli lösning röstchimla och så är det blev ganska center ett och så är det rätt mikrofonerna till den natten. Är ganska center som står. Tror du när Richard startar till den natten? Ja. Hörs på andra ner att du inte helt i jottarna. Hur du kanske stå och väl att omsätta ta fortsätta parten. Alltså tänker kunna alltid göra bättre och det som Jean de händer i 2019 det är det kring att vi är för stor spärring och det ska spärras alla ställen ska skärjas det är mycket byggnader och mycket ålder och allt det. Här är det någonting som skulle hålla styra och samstundes som man helst glömma att det inte händas i spärren mellan 8 och 4. Så om jag vill gå nog eller inte ta mot sån med och jag hade så för att jag så rätt att det gör det efter bästa samföring. Är det kanske inte en uppgåva som tog in där lärare säger att hata så man bara hämta vi tar simpelt inte alla för att sända folk ut till det. Ja jo, det ger jag skvant det. För den ena så där jag tänker allt från så det är rösna parstrat och det är en öle ointressant parstrat. Att vita att det här ligger en god sövare ute, men vi röcker han inte. Det är förfärligt frustrerande, otroligt frustrerande. Är det något särskilt mål du hoppar de här till chefmöjligheterna vi? Nej, jag vet inte. Kanske som jag har inte pura uppgivet. Jag kanske röka ögonen för, men och det man måste vända efter till, men alltså nu tar av det synd de fortsätter av Richards och Johan. Ja, det är så ett döme om här som Sean det borde vi väl här alltså. Som där var snäpp i Florida för vi tar en förkontrollare som blev attredd upp i Murmansk och här skulle Sean vi då snä haft fast kastan och kava djupt ner i termal och jag kunde nämna 20 halvtrusjor normal här så vi då snä borde ha varit. Det är frustrerande. Det är det. Det är frustrerande att inte lära att inte släppa att fånga sömnar. Det är frustrerande att inte lära och det är inte minst frustrerande att journalisterna som arbetar i redaktionen. Det är så jag ju sömnar. Hur så helt du att detta ströj ju väldigt mellan te och kringkvartsstånd. Hur ser du uppleva det? Jag vet inte, alltså jag vet inte vad man ska säga det är så bara ett som kommer via vännen och så täcker man det så ja man först just så gröna viting som betänks ända man bara mitt och det och åtta kanske egentligen vita att man får ändå det och så täcker man det här fram. Det är kanske inte ovanligt att starsfolk skältas vid stjordar, men tar det blivit en allmän söva som allmänningen något som är inlett och är det inte övrigt? Ja, det är det som drar sig tar man ändrar det blå någon mot sin egna stjordar eller och i en dialog eller kanske också vill sagt mango på samma vi sin egna stjordar men alltså vi lever i en fjällmiljö hemma och kringvarp är en stålnor som alla föreningar öja och jalda till och ha AH4 att locka här att föreningar AH4 kringvarp någon och tog jag alltid till bara en parstrat och så här var man bara tacka vi arbetar fjällmiljön så är stå ute i fjällmiljön vi först jotten där så vi låt ut vi att oss som inte alltid eller inte så stort som journalister ända försöken. Väntar du att du släpper halta fram som tog lägre kringkvartsen? Jag är nog inte ensam att man tar det ut men jag vill säga på att han är att jag sökte det starvet till att vill det ha det och han förningen som jag vimmar har vi så rätt av trycker mot det och vi ser inte en vän om att kunna vara där med starv så var det kanske man kan hålla det i det. Starsfolkna tog in det där var allmänt på för att det stola till att vi ska vara uppsagt och här till tackarna var avskanna och slita. Jag vill sannolikt hoppa. Jag hade till alla förrän att det bekymrande vis en lastla inte lustar efter en så stor fackbult utan det ska blanda mig på det men att det är starka personliga det är starka meningen och någon gläckvande hjärta för sin arbete som nu tås. Visst du inte på halda fram som tog in lägre vad så? Jag vet. Så jag vet ändå för då man ändå en starv vet inte ändå en starv men det är så bara 2 år gammal så det är en gång nog omtrat och men som sagt är att man så strös för det. Tack för det Jon Brian Wittfeldt.